det pågår saker på den lilla scenen. Ni som har gått utbildningen har ju sett dem förr. Det är nämligen dags för våra rafflande, rungande och det rökiga husbandet Rektora! Bland papperna! Vi är på gång! Ser ni texten? Då kör vi! Vi är på gång! För det kändes lite hetsigt nu kanske. Like it's fun when you're smoking your cigar. It's so
quarantine and grocery store. Every day he could afford to get away, so he went to Sweden to meet Ingrid Bergman. But he wasn't there, or he just doesn't care. He wasn't there. I think it's time to be my friend. Stop pretending that you are movie star, movie star. Och fråga Mia, Ingrid Bergman, he or she? Ja, bra. Då vet du hur mycket texten. Vi fortsätter på samma sida och vi vill från Basket 22 hylla vår Aisha som är något år efter oss nu. Men hon finns med i nästa sång som Stevie Wonder har gjort. Marcus. Jag skickar till min tjej, är det okej?
Kan du skicka en till mig också? Oh, I get this light.